Hej och välkommen till ny video på kanalen. Tankar med Johan eller ja, från Johan helt enkelt. Men nu ska jag prata lite om de här EPA-traktorerna. De har fått nya lagar att alla ska ha säkerhetsbälte. Och att de ska gå upp i 70 km i timmen. Ja. För det första så tror jag inte du kommer gå igenom med säkerhetsbälte. Faktiskt inte. Skulle de börja gå 70 km i timme, då riskerar det ännu mer skador faktiskt. På vägarna. Det är bara för att de ska komma fram fortare och sånt så att de ska ta en stor plats i trafiken. Så jag är väldigt skeptisk till det faktiskt. Fika på en liten ballerina. Hur tror ni det kommer bli då? Säkerhetsbälte är bra, perfekt jo. Men att de ska växla upp till 70 km i timmen känns lite nervöst tycker jag. Men vi får se hur det blir. Jag tycker själv att det är en väldigt osmart idé att de gör så. Faktiskt. Men alla har vi ju olika åsikter helt enkelt faktiskt. Jag har inte själv någon EPA så att jag ska inte säga någonting själv men alltså. Hade jag haft EPA så hade jag bara tyckt att det hade varit en väldigt osmart sak att de ska göra om det till 70 km i timmen istället. Ja. Gör en liten kort video om EPA. Ni som följer mig kanske, ni har kanske någon själv en EPA-traktor kanske. Så får ni skriva vad tycker ni om det där. Om att de blir, ska gå 70 km i timmen. EPA-traktorna. Yes. Men ja, när ni är ute i trafiken, ta väl hand om er och hålla avstånd helt enkelt. Så riskerar vi inte mina trafikolyckor. Så syns vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då.